Men det är mitt fattare, det får inte du dricka. Sluta. Kommer tappa ut hela den. Oj. Jag var med. Ja, en godaste hittills. Tycker jag. Oj, vad den var god. Alltså, oj. Det var inte något speciellt på. Va? Det är 3 sorters lökar och köttfärssås. Jag kan vara köttfärssås. Men jag menar så det var inte... Jag menar det var inte så att vi hade tryffelskivad champinjon från Frankrike som gjorde det jättegott. Det var liksom bara så här basic grejer. Och tomaten gjorde det jättegott. My god. Se på fan. Vad ska jag göra? Rumpan? Japp. Nej, jag kan inte ta alls. Det är lugnt, det är lugnt. Då kan jag så här. Oj. Lite mycket förstämp. Den här får en stark 9 av 10. Vad kan jag göra bättre? En dipsås. Salladsblandning på och gräddfil. Jag gillar inte gräddfil så mycket. Vad säger du? Jag gillar inte gräddfil på så mycket. Jag gillar. Jag bara super gott. Jag ska aldrig börja ha den. Jag klarar mig nästan helt fläckfri. Eller jag klarar mig helt fläckfri. Är den slut nu? Jag vill ha mer, mamma. Jag får inte gubben. Om du också ha med pappa. Vad tror du? Om du också ha med pappa. Det var supermumsigt. Det är så but jag säger. Det borde ju kännas när vi pratade det som jag kan styra. Jag tänkte lämna den här oklippt.